klockan 9 försöker vi vara körklara. Kör man med i Spanien med stopptecknen? Ja, vi kör. Bak på fotpinnen så det sviktar lite. Och sen på styr. Håller cykeln med knäna. Det är här man styr. När vi åker motocross, det händer ibland. Så enkelt när man har en sån där liten grupp, nu kan man improvisera lite grann. En grupp, nu kan man improvisera lite grann. När vi kör på Yamaha. Pedro! Es el bueno. Llevaron a un puticlub a follar un tonto. This job, I don't know what you want to. Vi tar ett litet... Det där klistret att Anders har åkt vilse i några sällskap. Nobody drinks alcohol and drive. Yeah, if you don't drink alcohol. Jo.
Catalunya. One step too close, and you could perceive that's what you chose. Now it is your turn. One step too far, and I could show. See, that's all you are. You're blowing the smoke. One word too much, and we could fall. See, I miss your touch, but you never come. One word too much, and we could fall. See, I miss your touch, but you never come. One step is enough. One word to collapse. I am not the type, but you are perhaps. Inte löjligt att säga. Åh, nu kommer det. Okej. Ja. Fråga. Är ni med? Fantastiskt bra.